Certo, sexton var arbeidsløs heten blant ungdommer størst i Persboda eller i Vederstad. Persboda har vi hele der då, med arbeidet 66 stykken, arbeidsløse er 9, så har vi 75 stykken ungdommer, så hele her, skriver jeg hele under her, så 75 her er det 1500 arbeidsløse. Skal vi titta på Persboda, har vi 9 av 75, så 9 dividerar med 75, så det är ungefär 9 dividerar med 75, det här 0,12. 0,12 multiplicerar vi det med 100%, så får vi 12%. I Västerstad är det 165 av 1500 som är arbetslösa, så 165 dividerar med 1500, så är det 0,11. 0,11 multiplicerar vi med 100%, så får vi 11%. För att svara på den frågan, var är arbetslösheten bland ungdomar störst i Persboda eller Västerstad? Nej, Västerstad. Västerstad, ja. Då ser ni sig redan, det är i Persboda, inte i Vätterstad. Så siffrorna kan bedra lite. Men ni måste se till att ni måste räkna procent först, eller andelen, det är också okej. Ni ser redan 0,12 och 0,11. Så det är 0,12 är större än 0,11. Så det är Persboda också.